gör vi Carl. Carl Linnaeus. När Carl var liten lekte han med blommor. Nu är han stor och... Va? Han har ödlor i burkarna. Fjärilar. Blommor. En konstig väska. Och ett träd i rummet. Och fåglar. Carl Linnaeus samlar på natursaker. Och nu ska han resa bort och samla mera. Han packar de viktigaste sakerna. En skjorta. En blombok. Kikare. Förstoringsglas. Anteckningsbok. Och penna. Och så peruken förstås. Jo, den ska med. Och sen iväg. Iväg mot äventyret. Vildmarken. Carl ska undersöka naturens tre riken. Växtriket, stenriket, djurriket. Ensam rider Carl Linnaeus genom djupa skogar. Han ska resa ända till Lappland. En lång och kanske farlig resa. Ibland är det kusligt. Då tänker han, åh, vad jag är modig. Tänk att jag klarar dessa faror. Efter många veckor kom han äntligen fram till fjällen. Carl har hört talas om fjällen, men nu ser han dem själv med egna ögon för första gången. Så stort, så vackert. Allt i Lappland var nytt och spännande för Carl. Han ritar av fjällen i sin dagbok och han skriver: jag såg trubbiga och avlånga höga berg som tittade över varandra. De bortersta hade snö på sig. De steg med sina vita spetsar upp i skyn, som vita molntappar upp från horisonten. Med ett ord: jag såg fjällen och midnattssolen. Där har Carl ritat av sig själv och så solen. Den fantastiska solen i Lappland som lyser hela sommarnatten. Ett stort underverk, sa Carl Linnaeus. Men han undersöker också mycket små saker. Myggor och knott. Tänk så underligt, skriver han i sin dagbok, att så små djur kan bita så hårt och svårt. Carl bodde ibland hos samerna, eller lapparna, som han sa. Han var hela tiden nyfiken och frågade frågor. Renarna, vilken mat äter de? Hur bygger man kåtor? Hur gör ni båtar? Vad är det som låter? Trolltrumma. Han sover på mossa. Det är mjukt som den finaste kungliga säng. Dricker vatten ur fjällbäckar. Smakar godare än alla dyrbara drycker. Carl var lycklig och lyckligast över att se så mycket nytt. Lära sig så många nya saker.
Mest av allt vill han upptäcka och undersöka blommor. Karl gav dem namn på ett nytt sätt. Han tyckte att alla blommor skulle ha två namn. Ett förnamn och ett efternamn på språket latin. Det här är en Linnea, Karls favoritblomma. På blomspråket latin ska hon heta Linnea borealis, sa Karl. Klöver. Olika slags klöver, men på latin heter alla trifolium i efternamn. Trifolium betyder tre blad. Violer. På latin heter alla violer viola i efternamn och så olika förnamn. Styvmorsviol, viola, tricolor. Tricolor betyder tre färger, vitt, blått, gult. Karls blomnamn på latin var lätta att komma ihåg. Nu kunde blomkunniga från hela världen prata blommor med varandra och veta att de menade precis samma. Chrysanthemum levkantemum. Chrysanthemum levkantemum. Chrysanthemum levkantemum. Chrysanthemum levkantemum. Chrysanthemum levkantemum. Chrysanthemum levkantemum. Med sig hem från Lappland hade Karl en samedräkt och en trolltrumma. När han berättar om sin resa är det en del som knappt tror på honom. Va? Sol hela natten. Kan det vara sant? Trolltrumma. Alla blommor som Karl har samlat måste han torka, annars blir de förstörda. Han lägger blomman mellan papper i en växtpress. Sen pressar han ihop hårt. Blomman får ligga i press över natten. Nästa dag är det klart. Växten är platt och torr. Karl klistrar upp blommorna på papper. Nu kan han spara dem. Undersöka, titta, tänka. Han har samlat flera tusen växter. Men hur ska han kunna hålla ordning och reda på allihopa? Hur ska han sortera dem? Ingen kan svara på den frågan. Karl måste själv leta svaret. Han letar inuti blommorna. Tittar och undersöker. Tittar och hittar det viktigaste i blomman. Kärleken. Små krumelurer. Ståndare och pistiller. Ståndare och pistiller. Olika många i olika blommor. Det är med de krumelurerna som blommorna gör barn. Karl räknade ståndare och pistiller och ordnade blommorna på ett nytt och bättre sätt. Kärlekssättet. Karl är så blomklok och bra på att sortera så han blir världsberömd. Han tycker om att vara kändis. Ja,
fast han tycker ännu mer om att gå ut och titta på blommor med sina elever. Ja, när Karl blev äldre blev han också lärare, en bra lärare, snäll och rolig. Han tog med sig eleverna ut i naturen. Han berättade om blommorna så att alla förstod. Och han sa att det ska vara roligt att gå i skola och lära sig saker. Här, på gården Hammarby, här bodde Karl när han blev gammal. Hit kom det folk från hela världen för att träffa honom och lära sig mer om naturen. Och djuren. Karl hittade på namn till många blommor. Själv fick han också ett nytt namn. Karl Linnaeus blev Carl von Linné. Här, i lusthuset, satt han på plugghästen och talade med sina elever om allt möjligt. Om djur och natur, kläder och mat. Ibland, mitt i skolpratet, kom hans papegoja och ropade: "Herr Karl, klockan är 12! Herr Karl, klockan är 12!" Eller den busiga apan Grin, som Karl fått av drottningen. Eller tvättbjörnen Schubb. Karl älskade djur lika mycket som han älskade blommor. Naturens tre riken, växtriket, stenriket och djurriket. Allt i naturen hör ihop, sa han. Människor, blommor, djur, stenar och vatten. Allting behövs. Inga underverk är större än de minsta. Och överallt finns någonting att upptäcka för den som har ögon och öron och är nyfiken som Karl.